känner bort. En bot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot. Всем привет, как вы догадались, со мной в эфире я, Радиджей Смит. На данное время играет очень старый довольно трек. И еще 3 будет играть, после него еще 3 будет такие песни, которые раньше были хитами. Ну, в общем, будет интересно послушать, а дальше пойдет танцевальная музыка, самый то, чтобы тащить стрелы, вары, в общем, слушаем, наслаждаемся, пишем благодарности, буду вам очень рад. Поехали дальше. Я знаю бот, он это Анна, это он. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våra kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Då kom den dagen jag inte trodde fanns. Den satte verkligen kanalen ur balans. Jag trodde aldrig att jag hade så fel. Men när Anna skrev och sa jag är ingen bot. Jag är en väldigt, väldigt vacker tjej. Som nu tyvärr är väldigt främmande för mig. Men det finns inget som behöver förklaras. För i mina ögon är hon alltid en bot. Hon heter Anna.